Vi vidare och pratar om demokratiskt beslutsfattande som en del i lektionsserien om grundlagsreglerad demokrati. Och vi jobbar oss vidare här i första kapitlet, första paragrafen regeringsformen och tittar på nästa del, nämligen den här svenska folkstyrelsen och den svenska makten, den svenska offentliga makten ska utgå från folket. Och det här på något sätt förverkligas genom ett representativt statsskick. Och det ska vi titta på, vad avses med ett representativt statsskick? Och vi ska börja med att prata om vad som inte är ett representativt statsskick. Och det är det som kallas direktdemokrati. Och här beslutar medborgarna direkt genom folkomröstningar i alla frågor. Jag sa ju innan att vi har direkta val även i Sverige, men det är alltså val till vårt parlament. Vi väljer inte i enskilda frågor och sådär. I en direktdemokrati så fattar medborgarna beslut då i stora som små frågor. Folkomröstningarna de är beslutande, det vill säga att det folket vill, det ska bli så. Det måste alltså förverkligas. Motsatsen är rådgivande folkomröstningar. Och det är de folkomröstningar vi har haft i Sverige, jag kommer att presentera dem snart, de har varit rådgivande. Det vill säga, de måste inte följas. Men i en direktdemokrati där man har då beslutande folkomröstningar så måste resultatet följas. Och det här är en vanlig demokratisk modell i föreningar, i företag, i bolagsstyrelser, i framförallt kanske om du tänker att stämman på en aktiebolagsstämma. Där fattar man beslut på det här sättet. Men vad gäller statlig nationell nivå på liksom sådär, då är det obefintligt. Det finns inte någonstans i världen. Vad jag vet i alla fall. Direktdemokrati på det här sättet. Det kan man ju fundera på vad det beror på. Det ska ni få fundera lite på snart, för jag har en följdfråga på allt det här sen, såklart. Men ja, vi går till Sverige då och tittar lite på det närmsta vi kan komma en direktdemokrati i Sverige, det är våra folkomröstningar. Och då ska jag presentera här några så kallade rådgivande för folkomröstningar. Sen ska jag säga någonting om en folkomröstningsform som inte är rådgivande. Det vill säga som är beslutande. Ja, ni kan ju läsa själva här. Det är de här folkomröstningarna vi har haft. Och i den här kolumnen så ser man om folkets vilja följdes. Det vill säga, i den här rådgivande folkomröstningen gjorde politikerna sedan det vi ville. Och ni kan se att nej, i de flesta fall så har man inte gjort det. Högertrafiken blev av, det ville vi inte. Pensionssystemet blev på ett annat sätt än vad vi ville. Kärnkraften, ja, den blev ju kvar trots att vi ville något annat. Medlemskap i EU däremot, ja, där följde man folkets vilja. Och samma sak medlemskap i EMU. Man följde alltså viljan, det blev inte ja till EMU, det vet ni ju. Utan det blev ju nej och då följde man det, så vi är inte med. Men det blev ja i frågan om medlemskap till EU och där är vi med. Jag tycker att det här är lite intressant, för jag gillar att tänka på vad ska man ha för nytta av att se det här? Jo, men är det inte en liten trend, va? Att trenden förr var ju nej, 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 nej. Trenden nu är ju ja. Kan det vara så att våra politiker tycker att det här med rådgivande folkomröstningar är en viktig del i en demokrati? Och att man kanske har förstått att man ska nog kanske följa folkviljan? Inte vet jag. Kan säkert bero på helt andra orsaker. Till exempel vad politikerna själva tyckte om de här olika frågorna. Inte vet jag. Men ja, jag tycker att det är lite intressant att vi kan se en trendförändring här. Just det, jag lovade säga någonting om en folkomröstningsform i Sverige som är beslutande. Jag ska se om jag kan hitta det i lagen bara, så jag pausar lite. Då hittar jag det och det här pratar jag också om i en annan lektion som handlar om konstitutionell rätt. Och när jag pratar om hur grundlagar stiftas, det vill säga hur en grundlag, antingen vi stiftar en ny grundlag eller hur vi ändrar i en gammal grundlag. Ja, det är stiftande av ny kan man säga egentligen också. Nu är vi i regeringsformen. Och vi är i regeringsformens, jag bara
åttonde kapitel som heter Lagar och andra föreskrifter. Här hittar vi jättemycket information om rättsreglerna. Och om man då scrollar ner till rubriken som heter Stiftande av grundlag så ser man här att precis det vi har pratat om tidigare, att grundlag det stiftar man då genom att riksdagen fattar två riksdagsbeslut. Efter det första riksdagsbeslutet, om man beslutat sig för att ändra grundlagen, så måste vi ha ett val till riksdagen. Ni vet de där valen vi pratade om nyss. Antingen ett sånt där regelbundet, det vill säga ett ordinarie val, eller så kan man ha ett extra val. Och efter det valet, när vi har fått möjlighet att säga till om vilka politiker ska sitta i riksdagen, så fattar de ett nytt beslut. Går det igenom då också, så får vi en grundlagsändring. Men man kan också göra på ett annat sätt. Och det är där den här folkomröstningen kommer in på, som jag pratade om. Då är vi i 16 paragrafen, 8 kapitel 16 paragrafen. Folkomröstning om ett vilande grundlagsförslag, det vill säga efter det första beslutet i riksdagen, så kan riksdagen besluta att folket ska få säga sitt genom en folkomröstning. Och om riksdagen beslutar om att folket ska få säga sitt genom en folkomröstning, då blir det den folkomröstningens resultat bindande. Det är alltså inte en rådgivande folkomröstning. Så det blir på något sätt, för att återkoppla till begreppet direktdemokrati, en form av direktdemokrati. Det är det enda fallet där det är aktuellt i Sverige, utifrån de svenska grundlagarna som ser ut så här. Ja, vi går vidare. För det var ju egentligen inte direktdemokrati vi skulle prata om. Det här blir ju bara en definition av vad som inte är representativt. En representativ demokrati. Det är ju det vi har i Sverige. Vi har en indirekt eller representativ demokrati. Och medborgarna väljer då sina representanter, till exempel i riksdagen. Och så lånar vi ut makten till dem, så att de får fatta beslut åt oss. Kan man också fundera på varför det är så. Ja, ni ska få fundera på det snart, för och nackdelar med demokrati, direkt respektive indirekt eller representativ demokrati. Ja, folkomröstningarna är sällsynta, det har vi sett, vi har inte haft så många och de är inte alltid beslutsfattande. Det vill säga, i Sverige så har vi en form av folkomröstning som är beslutande. Och det var den jag pratade om alldeles nyss. Och det här är då en mycket vanlig demokratisk modell. Om jag sa att direktdemokrati var helt obefintlig på nationell nivå, så är det här en väldigt vanlig då modell för demokratiskt beslutsfattande. Och ja, vi kan ju se i första kapitlet, första paragrafen, att det är det som gäller i Sverige. Så att Sverige är en representativ demokrati, det framgår utav första kapitlet, första paragrafen. Och vad det innebär, ja, det framgår av det jag har pratat om nu. Och motsatsen till den representativa demokratin är direktdemokrati. Bra, vi ska se hur vi går vidare. Jo, det gör vi genom att jag bara presenterar återigen, och det här blir lite märkligt om man sitter hemma, så kanske man tycker att det är jättekonstigt att man ska pausa filmen och sitta och fundera en stund. Men jag tror att det är rätt bra. Och jag pratar om sådana här frågor på mina lektioner såklart också med mina elever där i klassrummet, och då får de ju stanna upp och fundera på det. Det kan ni hemma göra också. Man kan fundera på vilka för- och nackdelar det finns då med demokratins olika former här, antingen den direkta eller den indirekta eller representativa. Vad kan vi se för fördelar med den direkta demokratin? Vad kan vi se för nackdelar med den? Vad kan vi se för fördelar med den representativa? Och vad kan vi se för nackdelar med den? Och sen vill jag också att man tänker lite grann på vad krävs av politikerna? Om vi nu skulle bestämma oss för att ha en direkt demokrati, vad skulle krävas av våra politiker? Och vad skulle krävas av oss medborgare för att det skulle bli en fungerande demokratisk modell? Det tänker jag att man kan fundera lite på.